ser jag inte när jag siktar in. Jag hör inte vad du säger. Va? Åh, herregud. Har du hög musik? Det skrattar så mycket. Uh-oh. Fuck! Det funkar. Fan, kolla det. Euro. Jag ser det. Okej, han står och öppnar dörren hela tiden. Fan, gör han? Kom hit. Kolla dörren. No pressure. Han flickar sönder mig! Nu! Det är ganska säkert. Oh my god! Garmo. Okej, så det kommer gå för dig men inte för mig. Bara gå längs med kanten, så som jag gjorde. 100% inte gå. 100%. Åh! Åh! Gå upp! Spring upp! Nej, jag är död! Åh, såg du? Det går ju inte att skjuta han. Aj, jag plankar på huvudet! Wow, shit man. You have to help me. My friend get in trouble on the other side of the bridge. Let's help him get out of there. Karab! Han trillar ner. Botten i sig. Vad fan kollar vi på precis? Vi är inte... Ah! Oj då. Wow. See you later. Här kommer det komma en. Är du beredd på... Va? Fan vad rädd jag blev. Jag låter det gå först. Nej, man ska gå höger för att det är en snubbe som kommer stå där och lura. Inga spoilers. Inga spoilers. Va? Varför går du inte öppna kisterna? Varför? Nu får jag damm på dig. Vad är det då? Varning, de här trästubbarna är lite bugga. Vad gör du? Jag kommer lämna. Gå och plocka upp dina saker. Gå och plocka Anton. Jag ska plocka upp mina grejer. Du hämtar den upp till Anton! Se. There is a passage. It's full of pies and news, guys. Thanks, guys. Wow. Kolla hur han går. Jävlar, hur går han? Han är Michael Jackson. Jag missar inte alls. Greetings. Jag kan den utantill. Ja, du sa det sist också. Två upp. Sen sa jag två vänster höger. Sa jag en upp till. Nej, du sa att du kunde den. Nej, jag har den. Jag har koden. Ja. Ser hans ansikt. I've killed everyone. Jag kan ta det här seriöst. You shouldn't stay here. Run. Oh fuck. Såg du ett ansikt på han? Nej, jag fick inte se det. Han gör fortfarande. Domna först. Charing assist. Nej! Nej. Start. Ja. Käften! Du, jag blev rädd. Damerna först. Tanterna sist. Nej! Nej, jag gillar inte det här. Nej! Lägg av Anton! Och jag råkar allt där bara. Det är helt mörkt. Okej, vi måste trycka på tvn 100%. Kör vi.
Fuck off. Skiften Anton! Dörren öppnades. Vänta, det är tyst. Käften. Jag hatar stegar. Är du rädd för den? Ja! Nej. Jag är värd. Det var rätt så dålig inte läskig alls. Lägg av Anton! Skifta Anton! Åh nej. Och du är något jävla... Vad fan är du för jävla gubbe? Du är Kermit och Bobby. Jävla hög musik. Åh nej, det är en bossfight. Tog du skadade? Där, ja, jag tog 11 HP. Jag har 11 HP. Fuck. Why are we still here? Just to suffer. In the subway, varför har han skrivit det så här? Hack the servers to open. Hack the servers to open their vault. Blast the hole. Sluta, jag kan inte läsa nu. Jag försöker läsa det här för mina tittare, lite nöt. Vet du vad man står? Kommer han köra på sig? Ja! Akta dig! Jag tänkte om det spanade. Ja, nu ringer någon. Ah! Vänta lite.